Ja, veckans tema är att, ja, syskon helt enkelt. För varje syskonrelation är ju naturligtvis unik. Och att ha en nära relation till sitt syskon, någon som följer en genom livet, det är naturligtvis oerhört värdefullt. Sen finns det ju syskonrelationer där det skaver, där man inte alls känner att det här är precis den person jag vill vara närmast i livet. Men jag har bjudit in ett syskonpar som verkar stå varandra väldigt nära. Välkomna hit. Tack. Annika och Mats Jankell. Tack. Storebror var viktigt, va? För mig var det viktigt. Säg nu inte fel, Malou. Nej, det var allvarligt att det aldrig varit så viktigt. Alla alltid trott att jag var yngre. Nej, men du var ju mer min fåfänga hon syftade. Ja, jag fattar. Men så är det. Du är mycket äldre än Annika, är du? Ja, lite. 2,5 år drygt. Ja. Men vad har det alltid varit? För jag känner ju er och vet att ni har en väldigt sån här varm relation. Men har det alltid varit så? Jag tycker nog att faktiskt, vi har vuxit upp under en tid som nog var kanske den bästa av årtionden. Jag tycker att det fanns en framtidstro, det var lite villa Kullerland. Vad var det för tid då? Nej, men jag tänker så här, både 60- och 70-talet. Mm. Det var, och vi växte upp med två föräldrar som höll ihop hela livet och det var en otroligt så här, kärleksfull barndom vi hade. Väldigt trygg. Ja, extremt trygg. Och det, har det betydelse att föräldrarna också, för det har man ju sett, de bilderna med, vi har en del bilder, verkar tycka så mycket om varandra, att det är någonting som spillde över på er. Jag tror att det är A och O. Man brukar säga det, att ett barn, alltså tryggheten hos en människa, den skapas på något sätt eller utvecklas de här första åren. Mm. Och barndomen är ju viktig, det vet vi ju. Vi fick ju en exceptionellt trygg och kärleksfull och en fin, trygg barndom helt enkelt. Så vi har ju våra föräldrar, skulle jag säga, och tacka för allt. Mm. Min mamma var ju, eller vår mamma, var ju lärare också. Så att alla de här somrarna vi hade, det var ju... Sommarlov. Ja, det var riktiga sommarlov. Man packade bilen från Bandhagen, så åkte vi ut till Tyresö då. Och så var man där tills skolan började igen. Så att det var ju... Men det är inte givet att man har en helt konfliktfri syskonrelation bara för att... Jag menar, det kan ju vara så att man är väldigt olika och det inte fungerar. Det kan ju vara så att man liksom blir avundsjuk på varandra. Eller det är massor med dramer som utspelas mellan syskon. Absolut. Retar ni er på någonting? Och så? Jag tror att det skulle vara konstigt om man inte under en uppväxt har liksom, att man retar sig på någon. Det är ju, tycker jag, är kanske skälet till att man också älskar varandra, att man vågar ta ut svängarna. Den här personen att... kommer inte överge en på samma sätt som en kompis. Nej, men exakt. Mm. Det är ju så. Och det är ju naturligtvis så att vi har haft konflikter eller retat oss på varandra. För ni är ganska olika, va? Ja, det skulle jag säga. Ja, det är vi. Hur skulle du beskriva Annika? Nej, men Annika har alltid varit mer så här extrovert än vad jag är. Jag är lite så också kanske, men inte på samma sätt. Ska man säga? Nej, men vi är olika på... Underbetald terapeut, har du sagt. Ja, Annika. Ja. Ja, men det finns ju ingen människa som lägger så mycket tid i livet på sina väninnor och alltid finns till hands. Och... Kanske för det, har hon varit ett sånt stöd för dig? Absolut. Mm. Det har hon verkligen varit, det får jag säga. Men sen är det klart att det fanns en tid just där runt när man var kanske tonåring, innan man liksom växte i kapp varandra. Jag hade mina kompisar i mitt liv och hon hade sina. Och då jag var en otrolig retsticka. Mm. Ja, nej, men absolut. Jag tror också så här, det är intressant med syskon, tycker jag, just det här, beroende på hur stor skillnad är det i ålder. I vårt fall så, eftersom du då är lite äldre, ja. Nej, men, och kille, om man nu får säga så, så var det ju... jag och mina kompisar, vi var ju intressanta för er. Och vi... tyckte ni var intressanta, så att det fanns en... Det hade bättre än att det hade varit tvärtom, att du var äldst. Jag tror faktiskt det, om man kan säga så, att vi på något sätt var ganska jämna utvecklingsmässigt hela tiden under uppväxten. Hur skulle du beskriva din relation till, eller beskriva Mats som person? Nej men alltså Mats är... Ja, men jag är väldigt stolt över min storebror, det har jag alltid varit. Dels för att han har, man brukar säga...
visa mig dina vänner och jag ska säga vem du är. Jag har alltid sett hur uppskattad Mats är bland människor. Och det är inte så konstigt för att du är ganska okomplicerad, väldigt rak och väldigt så här, godhjärtad. Mm. Men också rolig, mycket humor och mycket extremt kreativ. Där finns ju också en enorm olikhet. Jag är en sån som gillar där vägen är intressantare än målet ofta. Till exempel om jag ska berätta en historia så sticker den iväg. Och det där står ju han ihjäl sig på. För du jag, är jag, mer... kan vara frukt, jag kan ju sammanfatta mitt i samtalet. Det är ingen bra egenskap. Nej, det där är vi extremt olika. Och jag kan bli så irriterad så att jag har en story jag vill berätta. Och han vill bara veta, det är som att läsa sista sidan i boken. Liksom, ja, men jag blir otroligt otålig när alla människor när det tar lång tid att berätta någonting. Men ni har ju gått igenom saker i livet som också alla människor gör. Du med ditt tuffa förhållande som ju blev så offentligt med Torsten Flink. Och han var ju här och pratade syskon apropå det bara för ja, en vecka. Ja, precis. Han var här och pratade en väldigt komplicerad relation till sin bror Rickard. Och du har gått igenom skilsmässa bland annat. Mm. Hur har ni stöttat varandra i såna här situationer? Ja, jag är väl mer mussla. Du sa att jag var den extroverta. Men på ett sätt så det är komplicerat. Men jag tror att du har ju varit ett stöd. Men jag tror att jag, när jag bär på såna utmaningar som det du tog upp då med att vara ensamstående och stå emot alla de här då... all dramatik, så tror jag inte kanske att jag är den som väljer vänner som terapeuter så mycket. Nej, håller du inte med mig? Jag är musla. Du bar dig själv. Liksom. Ja, du har ju en mycket större integritet än vad jag har till exempel. Så det är ju det är sant. Just när det gäller de privata delarna. Ja. Så men jag har inte samma offentliga... roll som du har. Men kände du att du kunde ändå stötta Annika ja, i de här ganska absolut. Tuffa situationer? Det tror jag. Sen gör man det på olika sätt givetvis. Mm. Jag kanske är mer så här praktiskt så här, manligt lösningsorienterad. Mm. Nu gör vi så här och så här. Mm. Det är ju också, jag måste bara säga det när du säger, för det är verkligen, det är du i ett nötskal. Även om man inte, alltså stöd kan se så olika ut, men du är extremt pragmatisk. Och det är ju otroligt tryggt att veta att man har någon som ställer upp och som kan hjälpa en med andra saker än att kanske bara sitta och prata. Så att det måste jag säga. I din skilsmässa, var det så där att du sökte stöd hos Annika? Men absolut, det var Annika och några väldigt nära kompisar som var fantastiska under den tiden eftersom det självklart är jävligt traumatiskt. Mm. Så att visst var det så. Annika var ett enormt stöd. Jag tror hennes telefon glödde. Liksom så att jag tycker liksom utkomsten av det blev väldigt bra också. Mm. Jag tänker, vad är det som är unikt då med en syskonrelation? Det är ju naturligtvis det att man har en gemensam historia som ingen annan har samma insyn i. Ja, men det är väl just det där, precis som du säger. Det är ju länken till det förflutna och sen trampolinen till framtiden. Mm. Det vill säga förhoppningsvis att man har varandra hela vägen. Och ingen annan kan ju dela den historien som löper från det att man är liten. Mm. Och förhoppningsvis så länge man lever. Vi hade bilder här på era föräldrar. Pappa finns inte längre, han dog. Mm. Mamma är ju en person som har nyligen drabbats av åldersglömska Alzheimer, va? Ja. Mm. Ja. Hur förhåller ni er till det? Annika är ju fantastisk där, liksom i att vara där, att vara närvarande mycket. Jag är nog inte där lika mycket. Jag ringer mer och sen har det varit väldigt självklart i sån här situation har det varit väldigt mycket praktiskt att lösa också. Och då kanske jag är mera på det hållet. Annika är mera närvarande emotionellt faktiskt på ett. Mm. Ja, men jag tror att vi där supportar vi varandra, för just det du gör är helt fantastiskt också, för det är oerhört mycket praktiska saker. Mm. Ekonomi och så vidare. En sorg som ni naturligtvis som ni delar att tappa en förälder, för det gör man ju på många sätt. Men du brukar prata om ditt medberoende, Annika. Ja, jo.
Och det aktiveras då och då. Ja. När man just trodde att man hade i terapi så här, tagit bort det eller att man hade blivit bättre, så kan det aktiveras när man minst anar. Mm. Och det kan jag märka, inte minst då när det gäller med mamma. Vår mamma. Mm. Ja, precis. Så att, så är det ju. Samtidigt i den där sjukdomen, nu är vår mamma i fas där hon är glad för det mesta. Mm. Det finns ju en annan fas när man kanske beslutar höra så bra och man blir irriterad och förbannad. Det är ju den första delen av den här sjukdomen. Så att, och nu är det så, nu kan ju hon ringa till mig och berätta om hon haft kräftskiva. Mm. Och då blir man ju, då är det bara att hålla med om man blir full i skratt. Men det gör mig väldigt glad. Liksom, att det är hur var den här svåra fasen att bli förälder till sin egen förälder? Ohyggligt tuff och utmanande. Mm. För man har ju så svårt att acceptera. För det här är ju så subtila liksom, skillnader. Man märker det först knappt och man vill inte se det. Men sen när man börjar inse att någonting inte stämmer, då går man in i, man kliver in i en ny värld på ett sätt. Mm. Som handlar både om att man bara vill det bästa för sin mamma i vårt fall. Och det tycker inte hon naturligtvis, för man börjar kränka hennes integritet. Ja, det är de där gränserna, precis. Balansera mellan vad vi tycker är bra för henne, men vad hon tycker, och ha den där respekten. Men sen så med tiden så har det ju varit flera olika steg som har varit ganska smärtsamma. Inte minst det här när man ska då plötsligt komma i kontakt med biståndshandläggare och liksom det börjar komma till en punkt där det inte funkar längre kanske att bo hemma. Och det vill inte hon se naturligtvis. Inte i början. Det här har ju gått nu över flera år. Så det har ju varit en resa verkligen som har varit oerhört smärtsam. Men också så är ju vi människor sådana så att vi vänjer oss vid saker så att vi liksom accepterar situationen på något sätt. Skulle jag säga. Sen är det ju rätt generellt i och med att det är väldigt många kompisar vars föräldrar är i samma läge också. Så man inser så här, ja, det är väl här, det är en del av livet som man förmodligen hamnar i själv också. Så bör man tänka på vad det kommer innebära. Mm. Så det väcker ju väldigt mycket tankar givetvis. Mm. Och när det händer någonting, är den ni ringer först er? Om vi ringer varandra. Ja, men vi pratar varje dag, varenda dag. Liksom. Så att det är ju, och sen har vi väldigt mycket gemensamma vänner också. Mm. Mm. Vi är som ett gammalt par. Och ni har barn som gillar varandra också? Absolut, de älskar ju varandra. Ja. Mm. Mats har två söner, jag har två döttrar. Mm. Och de är nära varandra, absolut. Sen är de ju lika olika som du och jag kan man säga. Ja. Våra barn. Det är... Men man ska inte underskatta olikheterna. Absolut inte. Det finns liksom ingen värdering i det. Utan det är ju härligt att höra er prata om det här så positivt. Man tänker lite grann vad era föräldrar gjorde så att ni fick den här relationen. Jag tror att det var att de såg oss som individer för det första. Såg våra olikheter och lät oss vara de vi är. Och det där man brukar alltid säga att du duger som du är. Det är ett sånt där klassiskt retoriskt grepp liksom, när man ska stötta någon i självkänsla. Men det var så. Vi dög som vi var. Det var inga... Våran pappa till exempel, han var ju idrottsman. Ja, det är underbara bilder från deras bröllop. Då var inte vi med ens. men vad heter det? De är superfina. Men alltså, han var ju idrottsman. Han spelade i Bayern i fotboll och bandy. Och han var ju extremt idrottsintresserad. Jag har aldrig varit det. Jag har bara spelat i band och spelat gitarr i rockband. Så här. Men han var alltid så supportande. Det fanns ingenting så här, vad fan, skulle du inte bli någon... Skulle du inte börja spela fotboll eller något sånt där? Utan alltid tyckte det var skitkul att vara intresserad. Sen var han lite lat, så han orkade aldrig komma när vi spelade någonstans. Då stod vår morsa där istället. Mm. Och hon stod alltid... Och körde oss i sin lilla folkvagn med förstärkare och elgitarrer och så här. Så att, ja, men de har alltid funnits och vi har alltid känt att vi duger som vi är och vi älskade för dem vi är. Och att vi är olika, det har aldrig funnits krav på hur vi ska vara. Mm. Och det tror jag har gjort att vi, precis som Mats säger, alla har haft sitt space på något sätt. Mm.
Har ni tagit med det här, tror ni, till era egna barn? Att ni har tänkt på att så här blev vi uppfostrade och det blev bra? Jag tror att jag har gjort det jättemycket. Jag har nog försökt. Men jag... Man är ju två ofta. Ja, men, men det där, jag pratade lite med Malin Berghagen här utanför när vi skulle in där. Pratade just om den där biten. Jag tycker det är otroligt svårt när man ska titta på, liksom, man tittar på mina söner, hur olika de är. Samtidigt som de gillar varandra överallt på jorden. Men de är ju väldigt olika som personer. Samma uppfostran, samma... Mm. Så, ja, det är ingen lätt sak det där. Nej. Och utröna och fördjupa sig i. Om det sitter i hur barndomen blev eller om det sitter genetiskt eller liksom, det är skitsvårt. Framförallt är det individer. Ja. Det är det som är spännande. Men, jo, men exakt. Och dina döttrar har ju hållit ihop väldigt tätt. Ja, de har ju också olikheter, fast de har samma yrke. Och de är lika på många sätt, men också oerhört olika. Mm. Och det är det som är komplext med oss människor. Det är som oss. Vi är jättelika, fast samtidigt har vi... Vad tog du med dig, tyckte du? Du sa så spontant. Ja, det har jag absolut tänkt på. Nej, att men jag har verkligen försökt ge dem eget space, respekterat dem. Men också aldrig försökt trycka ihop dem som att de är samma individ på något sätt. Utan liksom att de försökt se dem. Har rättvisa varit viktigt? Ja, fast inte... Ja, absolut. Men jag tror ju inte på millimeterrättvisa. Nej. För jag tror alltid att... Det kommer igen. Om du får en större portion nu och jag får en mindre, så kommer det utkristallisera sig nästa gång är det min tur. För jag tror att det är problemet, att man försöker uppnå någon slags millimeterrättvisa. För då skapas det här att man börjar räkna chips. Hur många fick du? Jag fick bara de här och så blir det. Utan att vara cool med det istället. Det ser jag även med mina grabbar. De har aldrig hållit på, precis som vi har inte gjort det heller. Nej. Liksom så här, fick du åka på den där resan eller fick du göra det där? Det har aldrig varit något sånt. De vet förmodligen om ni visste. Men om jag ska svara på den där frågan. Även om jag är liksom skild från barnens mor, så har vi en superbra relation med grabbarna. Och vi har alltid satt den... Liksom, främst, måste jag säga, även om det var jobbigt liksom när man skildes och så vidare. Men jag tycker det har liksom utmynnat i att man vill kunna visa dem att även om man skiljer sig, så kan man ha en jävligt bra relation. Liksom. Mm. Som, ja. Man blir glad av att lyssna på er och se er tillsammans. Vad härligt. Ja. Tack för att ni kom. Ja, men gud vad kul. Tack för att ni fick komma.